Det är länge sedan jag har sett dig måla. Jag tycker det är svårt just nu. Det där är inte konst. Jag tror att livet är ett underbart äventyr. Har du kastat bort din talang och tid på fel sak? Tycker du om mina tavlor? De är fina, men de där är speciella. Du har ingen annan man än du. Och jag har ingen annan kvinna än Viveka. Tove, elokuvateattereissa 2. lokakuuta.